Vi kom hem, vi hade varit utomlands. Och då upptäcker vi att hon är inte så lik. Hon mår jättedåligt och hon svarar inte. Varför svarar? Jag blir arg på henne. Varför svarar du inte? När min dotter insjuknade i psykisk ohälsa och insjuknade i psykos, då blev jag anhörig. Det här är någonting som är skrämmande. Och det är chockartat. Vi blir rädda. Vi vet ju inte vad det rör sig om. När jag träffade en annan anhörig som talade om sorg, så förstod jag, ja men det är ju sorg jag upplever. Då kunde jag sätta ord på mina känslor. Man vill ju det bästa för sina barn och man vill ju att det ska fungera på bästa sätt. Så man vet inte riktigt hur man ska komma ur det här eller lösa det här. Och det har ju anhörigstödet hjälpt till med, att skapa olika forum för att träffa andra anhöriga. Och att man får kunskaper. Och vad är en biståndsbedömare? Vad gör den? Olika kategorierna, vad är de till för? Vad ska boendestöd göra? Man behöver ju jättemycket vägledning och kunskaper. Om jag kan dela med mig att det här är inte så här hela livet, att livet är föränderligt. Det blir mycket, mycket bättre. Om man kan skapa hopp då till någon annan anhörig, så ger det mig jättemycket. Täby kommuns anhörigstöd erbjuder föreläsningar, nätverk och samtalsgrupper för dig som hjälper en närstående.